Lycka till allesammans. Ni måste önska varandra lycka till, annars bringar det otur. Oj, en stor låda. Det brukar vara 2 små. Undrar vad det betyder. Spännande, va? Jävlar. Wow. Wow. Det här är våran dag. Base. Där har vi. Vi börjar med en Montreal Canadiens. Nummer till 25. Carey Price. Jag kan säga att någon kommer bli nöjd. Sedan har vi en autograf på en Jaden Lindo. Den behöver jag kolla upp. Jaden Lindo, där har vi han. Ska vi se. Den går till Pittsburgh Penguins. Nästa är en autograf på en Alexis Pepin. Vilket går till Colorado Avalanche. Colorado. Sen har vi en träff till, den här är jävligt rolig. Toronto. William Nylander. Får väl ses som en ganska okej träff för oss här i Sverige. Sedan har vi en Chase D. Leo. Och den är inte Chicago Blackhawks. För det där är Portland Winterhawks logga. Det här kortet går till Winnipeg. Winnipeg Jets. Och herregud. Ja, kolla nu mina vänner. Jeremy Roenick. Och Mike Modano. Den kommer gå mellan Chicago och Dallas. Boom!
Det är alltså en bit av, det måste vara av någon form av Stanley Cup han håller där. Jag har ingen aning var det kommer ifrån. Game used i alla fall. Chicago och Dallas ska vi se. Det var inte samma som hade dem, eller? Micke Olsson och... Nej, då kommer den slumpas. Då blir det en random på den. Vi fortsätter. Den är ju för jävla läcker alltså, det kortet. Jag ser bra grejer direkt. Så de här måste, jag förstår inte att de här tar sån tid att fylla. De är ju fruktansvärt roliga. Vi börjar med detta då. Jag ska se om det finns någon logga. Nej. Den är från 0607 på Devin Dubnyk. Jag ska se om han var aktiv det året. Ja, det var han. Men det här var innan hans draft. Så den går till Edmonton Oilers. Edmonton Oilers draftade honom. Sedan har vi en patch på en spelare som heter JP Cesario. JP Cesario, född 93, är odraftad faktiskt. Så den kommer slumpas mellan allihop. Och den är silver, va? Japp. Silver-varianten. Och den här är ju nice. Teammates till Detroit: Mike Vernon och Chris Osgood. Sedan har vi en Flyers: Sergej Bobrovsky. Olala. Och nästa kort är, vad spelar den här killen för? Griffin Reinhart. Och det är väl Oilers, va? Ska vi se. Griffin Reinhart. Nej, det var det inte. Ska vi se. Han draftades av Islanders faktiskt. Edmonton Islanders. Nej, jag säger New York Islanders, förlåt. Det var det dummaste jag har sagt på länge. Sedan har vi en Rangers-träff. Dan Blackburn. Och Hannu Toivonen. Jag tror att detta är Blues. Ska vi se vilket år det är ifrån. Det är ifrån 2009-10. Och då var det nej, nu ska vi se här. 09-10 gjorde han inga matcher i NHL alls. Så då går det till det laget han gjorde flest matcher i. I NHL
Och då är det väl, ska vi se. Då är det faktiskt Boston Bruins. Som jag gjorde flest matcher för. Där snackar vi. Colorado. Joe Sakic. Hoisting the cup. Silver version. Det var vackert. Sedan har vi någon tjej här. Ja, den kommer ju slumpas mellan allihop. Going for gold. Jillian Ferrari. Det är säkert ett jättebra kort i Kanada. Och sist men inte minst. Teemu Selänne. Det här är en riktigt gammal goding. För det här kortet är från 98-99. Och då spelade han i The Ducks. Anaheim Ducks. Jävligt läcker kan jag säga. Det är nog inte alla som sitter på en sån. Det tror jag garanterat. Alla jerseykort från före 2000 är väldigt bra. Det var väldigt ovanligt att det fanns memorabilia-kort på den tiden. Det var typ bara autografer. Vi ska börja med random på kortet med Jillian Ferrari. Så det, jag tror att det kan vara ett rätt bra kort också, den här tjejkortet. Så, då är det högst upp efter 3 random får den. Och det här är alltså vilken spot ni hade. Lycka till. Då går den till spot nummer 7. Och 7an hade Lee. Så det går alltså till Lee. Ska vi se, ska bara fix. Jag lägger ner den direkt. Så. Då ger vi oss på JP Cesario. Det är alltså den här då. Vilket är en patch, men den är helt svart, så att det är inte jättetydligt. En. 2.
av 3. Spot nummer 1. Erik Lindberg, gratulerar. Sen har vi ju enligt mig monsterkortet. Och då har vi alltså kom igen, så där. Chicago. Dallas. Chicago. Dallas. Så ser det ut. Och detta gäller då Jeremy Roenick och Mike Modano. Chicago, Dallas, Chicago, Dallas. Lycka till båda två. 1. Har vi där. 2. Och 3. Chicago och Jeremy Roenick. Hårda nackar. Trevligt, trevligt.